Hej, det här var Johan på Mediapollen igen. Jag tänkte vi skulle prata om Creasas Movie Editor idag. Ni hittar den under Creasa och sen välj tjänst. Och har ni inte Creasas genväg på första sidan så hittar ni den även under meny, skapa med Creasa och Movie Editor. Det första som händer när man klickar på Movie Editor är att man får välja ett tema. Och det som skiljer de här temana åt är att det finns lite färdiga filmer som ligger i varje tema. Och då är det helt enkelt stadsmiljöer i stadsmiljöerna, exotiska djur i exotiska djur och så vidare. Ska man jobba med eget material så skulle jag använda Movie Editor HD. Så här ser Movie Editor ut när man kommer in första gången. Movie Editor är ganska likt de flesta moderna videoredigerare. Du har ett fält för alla dina resurser. Det är det här fältet. Du har ett förhandsgranskningsfält. Det är det här fältet. Och sen har du ett fält med alla dina spår där du lägger ljud och grafik. Skulle det vara så att du inte ser något av spåren så kan det vara för att de har hamnat under skärmen och då kan man ta tag i den här lilla reglaget och så dra upp och ner tills du ser tillräckligt mycket. Samma sak om du tar tag i det här reglaget så kan du också ändra storleken på förhandsgranskningsfönstret. Är det så att effektspåren och de inte syns så har du även en liten scrolllist här längst bort till höger där du kan justera så att du ser de olika spåren. Och för att komma igång då. Här uppe i ditt biblioteksfönster där du har tillgång till alla filmer. Här har du under videofiler de här som finns förinlagda. Dels lite upprepade bakgrunder. Så om man till exempel ska göra ett nyhetsreportage så skulle man kunna börja med den här jordgloben. Drar man ner och lägger den på spåret som heter video och bild. Då kommer man få en rullande jordglob när vi klickar på play som spelas upp på det här sättet. Alla videofiler som läggs i spåret som heter video och bild, de måste följa på varandra. Så lägger jag till en ny film här, vi kan flyga över, så kommer den att lägga sig direkt emot. Man kan inte ha något mellanrum där. Vill man ha ett tomrum eller mellanrum någonstans så får man ta och lägga till en svart ruta. Till exempel om man vill ha någonting i början så att det blir mörkt där. Då kan man göra ett mellanrum, men annars så kan man inte göra det. Skulle man vilja ha ett mellanrum så kan man lägga till en svart ruta och sen lägga ner filmen i grafikspåret istället. Alla filmer som jag lägger i grafikspåret, de kan jag flytta omkring på skärmen och ändra storlek på. Så då skulle jag kunna lägga den här och så dra ut den. Och sen helt enkelt passa in den när jag vill att den ska börja och sluta. Och sen drar vi in vår flyga över film och lägger lite senare. Och då får jag ju ändra storleken på den också. Så den passar med i fönstret. Nu när vi spelar upp våran film så kommer det vara helt svart några sekunder och sen kommer själva jordglomen att komma in och börja. Om jag vill lägga till lite text och annat så längst upp här ser ni att det finns övergångar, ljudfiler, grafik. Under grafik finns till exempel text. Skulle jag kunna lägga in en sån här liten textstart här och skriva in filmens namn. Jag lägger det i grafikspåret och sen kan jag klicka när den här är markerad så att jag har de här pilarna i ändarna så kan jag gå in och redigera texten på hans film till exempel. Och när vi spelar upp hela filmen, ja, då börjar med Johans film mot svart bakgrund och sen kommer jordgloben in. Jag tar upp och lägger den i effektspår. Så ser ni att man kan lägga dem omlott om man vill. Johans film och sen kommer jordgloben in där.
här plusset gör att du kan lägga till extra spår om det skulle bli väldigt fullt här och de börjar ligga omlott på varandra. Vill jag jobba med mina egna filmer, så under mina mediafiler så kan jag hitta saker som jag har laddat upp själv. Videofiler, bilder eller ljudfiler. För att ladda upp någonting så har jag en knapp här uppe i hörnet. Klickar på den så får jag upp uppladdningsmenyn. Där jag kan dra in och släppa filer eller välja filer som jag vill ladda upp ifrån min dator. Och de fungerar ju på samma sätt. Jag tar tag i den och drar ner den och lägger den på tidslinjen. Vill jag spela in mig själv så har jag en inspelningsfunktion här borta till höger. Dels kan jag klicka på video. Och sen får jag tillåta att den kommer åt kameran och mikrofonen. Då ser den, hej hej. Och sen väljer jag att spela in. Vill jag spela in ljud så blir det ju samma sak. Och så får jag godkänna att den använder mikrofonen. Och det kan jag göra under inställningar. Så ser jag till att den tillåter att den kommer åt datorns mikrofon. Och då kan man lägga in egna bilder och filmer i min film. Har jag nu lagt de olika filmerna i nivåer, så kanske jag får gå in och ändra så att de inte ligger över varandra, utan att de sansas på skärmen. Då tar jag helt enkelt, markerar dem så att jag har de här pilarna i ändarna så jag ser att den är vald. Och sen flyttar de kring den på skärmen tills jag är nöjd. Och när jag provar att spela upp det så kan jag ha två stycken filmklipp som ligger och går samtidigt. Och lägger jag till ett extra spår här, ett grafikspår, och döper det till 4 då. Så kan jag lägga till ytterligare en film som kommer in och lägger sig på skärmen tillsammans med de andra. Och på så här sättet så skulle jag kunna göra en hel videovägg med olika filmklipp som ligger och rullar i varandra. En sista grej innan jag slutar. Om jag vill ta bort ett klipp, markera det och sen har ni radera-knappen här. Jag kan även dela upp klippet om jag skulle vilja det. Genom att ställa markören där jag vill dela, markera klippet, klicka på dela upp. Så får jag två stycken klipp istället. Jag kan även få klippen att fade in dem försiktigt. Så om jag håller musmarkören här över, ni ser att det blir ett sikte istället. Klickar där och så kan jag sätta ut en punkt. Så kan jag ta tag i punkten någon annanstans och dra ner den. Nu kommer den här filmen att komma in långsamt och försiktigt. Jag tar bort spelaren hit och så spelar vi upp. Så istället för att den bara dyker upp så kommer den upp på skärmen lite försiktigt. Det här fungerar på samma sätt med både ljud och bild. Och apropå ljud så finns alla ljud ifrån Multimediabyrån finns redan inlästa här. Så väldigt mycket musik som man kan bara dels provlyssna genom att klicka på play eller dra ner och lägga i musik, ljudeffekter och atmosfärspåret. Och sen så har man musik på sin film. Så där. Nu har ni tillräckligt för att komma igång. Just det, en sista sak. Glöm inte att spara. Och sen när ni vill ha ut er film, gå in på exportera och välj exportera till portfolio. Om ni går in under era inställningar kan ni även välja att exportera direkt till YouTube om ni lägger till era YouTube-uppgifter. Och när ni har exporterat filmen, test, så går ni in under portfolio. Och här kan ni fortsätta att redigera filmen om ni vill. Och sen så om ni har exporterat den så under mina filer och exporterade filer så hittar ni era Creasa-filmer som ni kan ladda ner dem. Sådär. Jag önskar lycka till med Creasa och ha en bra dag.